Hur behåller vi kontrollen över system som till stor del är automatiserade? Och varför finns det ännu inga förarlösa bilar när det har funnits autopilot i flygplan i många, många år? Medan en pilot i bästa fall har flera minuter på sig att reagera och lösa en nödsituation som uppstår på hög höjd har föraren av en bil eller lastbil snarare enstaka sekunder på sig för att undvika en allvarlig olycka på våra vägar. Att autopiloter har funnits länge inom flyget men ännu inte slagit igenom för bilar är därför kanske inte så konstigt. För att automatiserade bilar ska bli verklighet ställs det stora krav på tekniken och på de system som styr automationen, men också på utformningen av samspelet mellan människan och tekniken. Om en kritisk situation uppstår som ett automatiserat system inte kan lösa, behöver det finnas en människa som förstår vad som håller på att hända och som är redo att ta över kontrollen. Forskare vid Uppsala universitet utvecklar teknik och kunskap som möjliggör ökad automatisering av exempelvis lastbilar, industrirobotar och tågtrafik. I forskningsarbetet ingår utveckling och tillämpning av teorier och metoder, såväl för att säkerställa att automatiseringen fungerar som för att förstå hur människan effektivt och säkert kan hantera automatiserade system. Men även när de automatiserade och tekniska systemen fungerar som det är tänkt, växer en del andra frågor. Om föraren i framtidens bil i princip aldrig får köra själv utan bara förväntas knappa in en destination och trycka på start, hur ska föraren då kunna förväntas ta över i en kritisk situation och avstyra en olycka? Och hur ska framtidens förarprov se ut om föraren bara har en roll i situationer som autopiloten inte kan hantera? I takt med att fler delar av samhället automatiseras kommer frågor om samspelet mellan människor och automatiska system att bli aktuella även där. Vill du lära dig mer om hur människan samspelar med automatiserade system? Då är en utbildning inom data eller IT någonting för dig.